Ja, jag heter Johan Falk, jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Här kommer en kort video där jag visar hur man kan lösa uppgift 11-16 i det bladet jag gjort med övningsuppgifter för grafritande räknare eller avancerade räknare eller symbolhanterande räknare eller vad man kallar det för. Jag använder en TI-82, emulerad TI-82 för att göra det här. Du använder kanske någonting annat. Vill du hitta de här uppgifterna eller andra saker? Så kan du googla på mattegrejer så hamnar du på den här sajten och kan leta upp det så småningom. Right. I de här uppgifterna så ska vi, eller de här första uppgifterna ska vi öva på att använda variabler för att lagra värden så vi kan räkna mer effektivt senare. Här har vi tre stycken uppgifter A, B och C. Vi ska räkna med 10 upphöjt med roten ur pi. Samma sak är gånger 2,1 och sen 1 delat med det här. Då kan vi börja med att räkna ut vad, eller första uppgiften är faktiskt att räkna ut vad 10 upphöjt med roten ur pi är. 10 upphöjt med roten ur, hittar vi här på second kvadrat, antikvadrat, roten ur pi. När du tar roten ur så släng på en parentes här, se till att det står parenteser. Det vinner du på i längden, 10 upphöjt med roten ur pi, det blir det här. Okej, kan man fråga sig om det är vettigt. Roten ur pi, det borde bli någonstans mellan 1 och 2, för pi är någonstans mellan, ja, under 4 men mer än 1. Så roten ur pi borde bli ungefär där någonstans. 10 upphöjt med det här borde bli någonstans mellan 10 och 100, så det verkar stämma fint. Det här tänker jag spara i en variabel. Använda knappen store här nere för det. Spara senaste answer här. Answer står för senaste svaret. Spara det i en variabel. Vi kallar den för A till exempel, alfa och sen A så får vi en bokstav. Spara. Då finns den här sparat i en variabel, vi kan använda den smidigt och enkelt senare. Ska vi se. Nästa uppgift, det här har vi då, var 10 upphöjt med roten ur pi, så vi har tagit A-uppgiften redan. Bläpp. B-uppgiften, 10 upphöjt med roten ur pi gånger 2,1. Ganska lätt. Vi tar A. Upp. A gånger 2,1. Vi kan faktiskt skriva rakt av 2,1a. Så här. Vi behöver inte sätta ut gångertecknet ens. Så får vi fram vad det är. Och till slut då. 1 delat med 10 upphöjt med roten ur pi. Då har vi bara 1 delat med a. Klart. Vi kan också, om vi vill spara en knapptryckning, ta a upphöjt med minus 1. För det är samma sak som 1 delat med a. Det var det. Det var de tre. Vi knatar vidare. Uppgift 12. Hur många gånger måste man multiplicera 2000 med 0,95 för att få något som är mindre än 2000? För att få något som är mindre än 1000. Så ett tips att vi ska använda answer för att göra beräkningar på senaste resultatet. Okej. Okay. Då kommer jag göra så här. Det finns lite olika sätt, men det här är det jag tycker är lättast. Skriv in 2000. Tryck enter. Sen tar vi senaste resultatet, second answer här nere, gånger 0,95. Enter. 2000 gånger 0,95 är 1900. Sen kan jag trycka enter igen, då kommer den räkna senaste raden igen. Då tar den senaste svaret gånger 0,95. Gånger 0,95. Då har vi tagit det här 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 gånger måste vi multiplicera med 14 gånger ska vi multiplicera med 0,95 för att få någonting mindre än 1000. Okej. Nästa uppgift, liknande. Vi ska multiplicera 1000 med 1,10 för att få någonting som är större än 2000. Okej. Då clear på den här så vi ser vad vi gör. Börjar med att trycka in 1000. Och nu tänker jag trycka direkt gånger. Och när man trycker en operator på det här viset som förväntar sig ett tal först, så får vi automatiskt answer här. Så vi kan spara en knapptryckning på det. Om man har känsliga fingrar kan det vara skönt. Gånger 1,10. Det är samma sak som 1,1 förstås, men jag skriver 1,10 här. Jag har inte så känsliga fingrar nämligen. Senaste svaret gånger 1,10 blir 1100 och så vidare. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nej men. 9 var det. 8 var det. Okej, så 8 gånger räcker. Jag var lite väl ivrig här. Okej, 8 gånger måste du multiplicera med 1,10 för att få någonting större än 2000. Skönt.
Och sen här kommer det någonting som vi har sett förut. Vi har 10 upphöjt med root nu pi. Då får det vara 10 upphöjt med root nu pi gånger 1,9 plus 10 upphöjt med root nu pi blir. Okej, kul. Nu är det bra för oss att vi har sparat 10 upphöjt med root nu pi som en variabel. Eftersom vi inte har lagt in någonting annat i variabeln a här så finns det kvar. Okej, ska vi se, vad hade vi? 10 upphöjt med root nu pi gånger 1,9 plus 10 upphöjt med root nu pi. Okej, då ska vi se. 10 upphöjt med root nu pi, det är a det. Gånger, först vad dålig jag är på att komma ihåg det här i huvudet. 1,9 plus 10 upphöjt med root nu pi. Sådär. Jupp. Enter. Smack. Så får vi det där. Och sen ska vi räkna ut samma sak fast med minustecken här istället. Och då kan jag skriva in samma harang här om jag vill det och ändra lite. Men jag kan också ta second entry. Få fram senast inmatade raden. Backa några steg bara. Ta minus istället för plus. Och så får vi det svaret istället. Ganska skönt att slippa skriva om. Nu blev det här ganska kort ändå eftersom jag använde variabler. Hade du inte använt variabler så hade det här tagit en liten stund att skriva. Och vi kommer se samma sak här i sista uppgiften, nummer 16. Här har vi Lorentz-faktorn. Kul. Den är ganska intressant om man håller på med relativitetsteori. Eller dyker upp ganska ofta då i alla fall. Intressant kan vi diskutera. Och de frågar, vad blir gammafaktorn? Kanske vi ska ändra här. Det borde stå Lorentz-faktorn. Gammafaktorn och Lorentz-faktorn är typ samma, eller två olika ord för samma sak. Men det är lite snyggare att kalla för Lorentz-faktor kan man tycka. Den betecknas ofta med den grekiska bokstaven gamma. Okej, om C är lika med 3,0 gånger 10 upphöjt med 8, ljushastigheten för den som vill veta, meter per sekund. Och V, det är ofta något man använder för att beteckna hastigheter, är det här. Det kan vi kolla. Då ska vi se, då tänker jag faktiskt använda variabler för det här. 3,0 gånger 10 upphöjt med 8 tänker jag lägga in i variabeln som heter C. Schmack. Vad gjorde jag nu för dumt? Här. Okej, jag glömde en 8. Om jag trycker på 8 nu så kommer jag skriva över det som står här. Så jag trycker second insert här först. Så knuffar jag in ett nytt tecken där. Där, mycket bättre. Och sen var hastigheten 1,5 gånger 10 upphöjt med 8. 1,5 gånger 10 upphöjt med 8. Sparar jag i V, varför inte? Där. Okej. Och då ska vi se, vad blir det här i så fall? Då hade vi kunnat trycka in de här siffrorna direkt i ett stort uttryck och det blir jättejobbigt att läsa. Istället tänker jag göra så här. 1 delat med roten ur, vi sa det så, jupp. Roten ur, parentes. 1 minus v kvadrat, v kvadrat, delat med c kvadrat. Mack. Och här får man då tänka ett par varv så att man inte har glömt sätta ut viktiga parenteser. Speciellt om man har delat med sådär så ska man tänka på om man har parenteserna på rätt ställe. Här har vi Lorentz-faktorn för halva ljushastigheten. Kul. 1,15 typ. Hopp. Och så säger jag, vad blir Lorentz-faktorn om hastigheten ökar till det här då? Då kan vi kolla det med. 1,8 gånger 10 upphöjt med 8. Slänger in det här i vår hastighet. Ny står på det. Okej, nu är hastigheten det här istället. Vad är Lorentz-faktorn då? Istället för att skriva det här jobbiga uttrycket så tar jag second entry. Second entry. Så räknar vi ut det här igen. Nu är det ett annat värde på V här. Enter. 1,25. All right. Och det var det. Det var de uppgifterna. Det finns lite extra uppgifter där du kan försöka hitta det som heter fakultet och beteckna med ett utropstecken och fundera lite över det. Och så kan du försöka räkna ut de här sakerna med så få knapptryckningar som möjligt. Vi ska se. Du kan få en hint på det här med fakultet. Om vi går hit så finns det under math. Och här borta under prb står för probability. Finns fakultet och grejer.
Det var det. Hoppas du har haft skitkul. Vi ses en annan gång. Hej då!